Om man nu ska göra en kampanj för exempelvis skolmaten, så är det inte fel att ta i lite grann. Va? Det här är inte bättre än skit det vi får i skolan. Va? Det är lätt att sätta i en rubrik. Vi vill inte äta skit. Lilla Aktuellt är ju ett nyhetsprogram, så en stor del av det vi gör är nyheter som vi får från olika nyhetsbyråer till exempel. Vi läser andra tidningar. Det händer att vi får mejl med tips från tittare ibland. Klasser som hör av sig som gör saker. Och då kan det vara så att vi tar upp det. Men det är många mejl som vi får som inte blir nyheter. Jag får varenda dag ungefär 400 mejl. Jag läser ju liksom rubrikraderna ganska ofta. Och då vill ju till att du redan där säljer budskapet. Så att jag klickar och öppnar och läser. Det är så himla lätt att tjata nu för tiden. Man behöver inte ringa och få tag i någon som sitter i möte, utan man kan mejltjata. Jag tycker inte det är inte så tokigt att tjata om man verkligen tror på det man gör. Om man har en kampanj som utgår från en rikskändis, ja, den kan vara kul i och för sig. Men för mig i Norrtälje så är det mycket viktigare och mycket roligare om det finns en människa som är engagerad i den här frågan här. Och sen så är det ju viktigt att den information man skickar ut är korrekt och begriplig. Så det är jättebra att läsa igenom flera gånger. Och vill man gå via ett nyhetsprogram så ska man vara extra noga med att kampanjen faktiskt innehåller en nyhet. Att man har tagit reda på någonting som känns spännande och gärna nytt också. Att berätta en bra story, det är ungefär som att berätta en story för en polare. Du ska bli intresserad av det här direkt. Och sen tänk på också att du har ett bra avslut.